För att minska tillgången på sprängmedel och handgranater bland kriminella vill regeringen genomföra en amnesti. Under en period ska det bli tillåtet att lämna över olagliga sprängmedel till polisen utan att inlämnaren riskerar att dömas för brott. Det här rapporterar Ekot. Polisen har tidigare genomfört liknande amnestier för skjutvapen. Av säkerhetsskäl ska sprängmedlen inte lämnas in på polisstationer utan istället hämtas av polis. En möjlig amnesti kan bli av tidigast i slutet av nästa år.